Denna sång jag ska sjunga, den handlar om min mor, som kommer ifrån Tyskland, det är landet där hon bor. Hon har aldrig gillat en ovana jag har. Hon säger köttbullar i näsan, det är inget för en kar. Du får inte stoppa köttbullar i näsan, Markus. Du får inte stoppa köttbullar i näsan där. Sluta upp och stoppa köttbullar i näsan, Markus. Du får inte stoppa köttbullar i näsan, si så där. Jag såg varenda middag, hon fortsatte sitt tjat. Så vet du inte, Markus, jag man lägger i min mat. Den äter man ordentligt så att kroppen ska bli glad. En köttbulle i näsan, det är inte något bra. Du får inte stoppa köttbullar i näsan, Markus. Du får inte stoppa köttbullar i näsan där. Sluta upp och stoppa köttbullar i näsan, Markus. Du får inte stoppa köttbullar i näsan, se sådär. Så jag försökte sluta, men det klarade jag ej. Så hon tog mig till en doktor som fick undersöka mig. Han stoppade in en tång i näsan på mig monitor, och drog sen ut en köttbulle som han visade för min mor. En stor, ja, jag gissar vad hon sa. Du får inte stoppa köttbullar i näsan, Markus. Du får inte stoppa köttbullar i näsan där. Sluta upp och stoppa köttbullar i näsan, Markus. Du får inte stoppa köttbullar i näsan, si sådär. Och åren de har gått och jag bor inte längre där i Tyskland med min moder och mitt köttbullebesvär. Men häromdagen i posten, ja, så skickade hon ett brev. Hon öppnade och läste, ja, så gissa vad hon skrev. Du får inte stoppa köttbullar i näsan, Markus. Du får inte stoppa köttbullar i näsan där. Sluta upp och stoppa köttbullar i näsan, Markus. Du får inte stoppa köttbullar i näsan, se sådär. Du får inte stoppa köttbullar i näsan, Markus. Du får inte stoppa köttbullar i näsan där. Sluta upp och stoppa köttbullar i näsan, Markus. Du får inte stoppa köttbullar i näsan, se sådär.